nu ska jag börja scoreboarda lite. Scoreboard, objektljus. Ligger jag på marken för dig? Nej. För mig ligger så jag på marken. Liv. Health. Ja, jag blev inputtad i sängen en bit. Men nu gör vi så här att slash scoreboard objectives set display below name liv, så ska man kunna se ens liv. Exakt, du ser mitt liv. Slash scoreboard objectives add. Är det inte devs? Nej, det är liv. Så har vi någon liv? Alltså, eller hur många halva hjärtan då? Aha, som jag slår på det nu. Aha, det var 13 liv. Mm, och varje liv motsvarar ett halvt hjärta. Add, dödsfall får det bli. Death count. Add dödat. What the fuck total är det? Kill count. Det är nog det vi behöver. Och detta är verkligen en sån här parkour-grej också. Här är det typ konstiga, här är såna här konstiga berg. Aha. Mer exakt. De är av sand. Någonting som man kan göra glas av. Ja, men det kan du göra av lapis lazuli också, vet du? Ja, men måste du inte ha vanligt glas först? Jo. Exakt. Men måste inte du ha lapis för att kunna göra blått glas först? Jo. Exakt. Men du måste ha sand för att göra glas för att göra lapisglas. Ja, men du måste ha lapis för att göra blått glas av glaset. Ja, men du måste fortfarande använda sand och glas. Du behöver inte sand för att göra blå lapis. Jo. Nej. Ägd! Vad är det då? Jo. Nej. Har de ingen fin kyrka? Är de artister i den här staden? Allihop? Det brukar finnas kyrka. Jag forgot that. Då gör vi en kyrka. Det är inget speciellt. Pisa bort allting speciellt var det borta. Det här var vanligt landskap. Den här öknen är typ överstor. En massa sugar canes. Så nu har de en kyrka. Oj. Så nu har de en kyrka. Det är en port. Och det ser verkligen ut som en gubbe, men det ska vara ett kors. Bro, jag får like attacka. Jag med, men... Fan, är det där borta? Vart är du? Du bara såhär springer där. Jag har sprungit mot söder. Okej, då springer jag exakt motsatt håll. Oj, jag råkar ha en screenshot. Men inget spännande händer. Någonting spännande borde hända. Se här. Clay. Vi kanske hittar strongholden, vem vet. Det lär du nog göra. Nej, jag känner snabb spolning medan jag springer här. Jag hoppas jag inte tappar bort mig nu.
Hästar hittar man i... Hästar hittar man i Plains, va? Ja. Bara i Plains. Jag tror de är svåna i savanner också. Savanner har vi så fort för alla djur. Det här är Plains. Jag glömde ta med sadeln, vilket var dåligt. Om du ska... Där måste hästar! Yes. Men nu springer tillbaka och hämtar mina sadeln. Ska jag fixa en... Nej, jag kan inte fixa en häst åt dig också, ingen slimeboll. Jag springer tillbaka och hämtar. Ja, men ska du också komma hit så du kan också ta en häst? Kanske. Hallå. Hästar är bara väldigt laggiga. Jag vet, men de är bra att ta sig fram och tillbaka med. Jävlar. Wow, okej. Okay. Här är en massa raviner också. Jag tänker inte bo i Virgin hela mitt liv. Nej, nej, nej. Jag tänkte också det. Vi får bygga någon egen bas senare. Virgin kan vi typ bo i genom några episoder. Mm. Det har nog gått några episoder. För en episod är 18 minuter för mig. Mm. Vi har spelat in i en timme. Så det har gått en... Jag kommer lägga upp 50 minuters episoder, så det blir... 50 minuters episoder? Nej, 15. Här heter jag också en häst. Nice. Jag har inget har du så? Jag har en vete. Kan man mata dem i morötter, eller kan man inte, va? Jag tror det. Eller? Det har varit något. Det finns 20 kings här borta. Jag tror jag är lost. Nej, det är inte. Nej. Ta dem och vad vill du ha? I munnen. Mhm. Jävlar hur långt vår... vårt hus var. Oj. Vad hände? Jag skulle hämta ett får, men minst då kan jag slå på det. Ja. Så jag kan... Vem fan lämnar dörren öppen i vår bas? Hatar den. Visst är det Diamond Wars Armor? Varför är det inte fel när man dörren öppen? Nej. Det är därför alla kommer in i vårt hus, ja. Nej, de går in där i vilken ball. Nu springer vi tillbaka. Spelar du in nu eller? Jag spelar in. Men det var alltså dubstep i sig. Jag har pausat detta bara för att jag springer fram och tillbaka i onöda. När kommer du lägga ut första episoden? Jag vet inte, imorgon kanske. Ja, jag har redan lagt ut dagens dos av The Canyon-videos. Alltså jag typ... Alltså jag förlorade när jag slutade göra videos. Så började med att jag förlorade 6 prenumeranter. Och sen vann jag tillbaka dem, så jag fick 200 prenumeranter igen. Just det, fan, jag måste göra 200% special. Ja, jag väntar på den hur länge som helst. Vad var det tror du? Jag vet inte. Men sen så, vad var det? Jag sen vann jag tillbaka dem och sen har jag fått nu 207. Så jag har fått 7 prenumeranter till. Jag hoppas de kommer att vara såna aktiva prenumeranter. Det är om det inte blir jag typ 3-4 stycken som kollar varje video, tror jag. Nej, alltså, jag bryr mig. Om typ, alltså, det känns bara roligt om 4 personer kommenterar en video. Jag bryr mig inte om det, hur många det är, bara så att de typ kommenterar något eller något sånt. För det är ju så med PewDiePie också, han har typ nästan 20 miljoner. Och inte ens alla av dem som
skriver kommentarer eller likea. Så den slavs inte bortom, va? Jo, det gör du. Vadå? Så. Jag bara busar lite med dig. Och vart är du? Jag är X100 Z930. Du är verkligen jättelångt bort. Jag gick och hästa bara typ 200 meter. Ja, men du gick andra hållet. Jaha. Vad tjur. Vad tror du för då, vilket håll man går? Bara man går rätt. Ja, jag bara följde mitt hjärta och hittade livets sökdomar. Med meningen med livet. Nu är det till och med bli natt. Jag vet. Fy fan, alltså jag måste verkligen hinna ta hästen. Alltså jag måste ju välja vilken häst jag vill ha. Jag vill inte ha en sån jävla dålig, som typ seg. Jävlar vad jag är trött. Klockan är hur liten som helst. Och det känns som det är typ 10 här nu. Det är så jävla mörkt ute. Jag var allmänt trött, jag vet inte hur jag blev det. Nej, jag kommer där, Nej, det kommer inte där. Okej, jag bara spela in nu. Zombies. Hej, Imax Prenumeranter, nu är vi tillbaka här, ja. Du lät som en 12-åring, typ. Nej. Jag är faktiskt 11. Den kommentaren. Varför blev du så tyst? Du hade en kommentar. Blev dubstep i Skype igen. Varför blev du det? Jag vet inte, men du bara hör ditt. Okej, den här hästen är inte så snabb, men den hoppar högt. Och Stoffe, kom ihåg att sök bortom det du ser. Oj! Där hoppar man av en häst nu. Du duckar. Ja. Jag vill ha lite sånt här. Det är många i hjärtan. Kom igen, häst var inte så jävla seg. En till. Kom igen. Yes, fick dig. Okej, den var lika snabb typ. Wow, den var sämst. Du suger. Jag vill inte ha dig. Nu behåller denna kanske. Yes. Vill du ha socker? Får vi ta bort den här också. Då blir det bra. Så, vårt hus börjar ta sig. Okej, denna. Fy fan, denna hissen var snabb. Denna tar jag. Ja, man får ligga på bordet. Okej, du hade rätt. De laggar. De laggar som fan. Inte jättemycket, alltså. Men så jag väntar på att kolla jag Twitter. Jag kommer. Oj. Dog nästan. Har du lagt ut någon på Twitter på senaste? Nej, jag har inte varit inne på det. Jag var inspired, Jocky. Oh, det var inte dejt idag, va? Varför skrev du H? Det gjorde jag inte. Du vet, det är olagligt. Det kan kränkas som hora. Nu QWERTY off. Så stod det i det första skickade e-mailet och även det första någonsin sociala mediegrejen. Hur fan kom på det? Om man kollar på tangentbordet, QWERTY, vet du vad det är? Nej. Det är den översta raden, QWERTY. Den översta raden. Och vi sa
Alltså jävlar. Så nej, nej, jag kommer där. Du måste hjälpa mig, du måste hjälpa mig. Okej, okay, jag kommer då. Så måste man göra allt själv. Ja, jag gjorde det här tid sen började de slå mig. Tack. Nu kör jag in hästen i garaget. Kör den bågen. Oj, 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 oj. Kör in den i garaget. Jag kör in hästen i garaget. Vad fan? Du kan komma nu. Är det i garaget? Och hur kom den in här? Byggen är omgjord också. Ah, ser jag. Min... Och nu gör vi så här. Nej, skar. Oj. Jag har en knapp också om du vill ha. Okay. Sök bort om det du ser. Så också, den blir så här. Jag tänkte fortsätta att spela in tills du upptäcker varför jag skrev sök bort om det du ser. Det är ingen aning. Nej, men du lär ju upptäcka om du vill fixa din häst snart. Var är den? Den är borta en del du ser. Egentligen så ser du det, du bara inte vet om det. Vänta, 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 låt mig tänka. Så den är... Jag ser den egentligen när jag kollar i kisten. Nej. Du ser... Det blocket som den ligger i. Kolla här. Vi svarar nej. Mycket. Nej. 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 Ja. Oj, jag spånar här. Kom in. Jag har mina saker. Jag har gjort det. Jag har de här också. Oj, nu slog jag dig. Tack. Du har dina morötter här på kistan också. Jag tar dem. 3, 2, 1. Nej. Jag fick dem. Hade du en iron pick? Jag hade en iron pick, men inte längre. Men nu har jag den på mig. Fast nu är den i kistan. Mm. Och, när fick vi en emerald? Jag hittade innan i templet. Min häst kolla. Min häst kollade ner på dig bara så I'm going to kill you. Ja. Nej, nej, nej. Ska vi sluta spela in? Ja, jag tycker det. Så. Vänta. Okej, vi ska stå. Jag kan inte ditt outro, men du får köra mitt. Jag har inte outro. Okej, vänta. Vänta, jag står i fönstret. Står i fönstret. Så. Okej. Okay. Yeah. Nej, vänd dig mot andra hållet. Vänd dig mot andra hållet. Här. Mm. Okej. Okay. Vänta, hur går ditt outro? Vänta. Hur var den igen? Så prenumerera för mera, så ser jag nästan alltid vad du tycker göra. Där. Prenumerera. Okay. Oj, för jag knappar. Prenumerera för mera och så ses vi i nästa avsnitt av vad jag nu tänker göra. Där satt den. Fan är det. Där. Nej, det är inte så. Prenumerera okay, för mera, så ses vi i nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag göra. Hej då. Hej då. Varför kollar du ditåt? Ja. Om man kan se så här din snygga kropp. Ser du mig gärna? Nej. Jag ser dina ritar och stiva ögon. Jag är lite huvud, jag är din hjärna. Ja, hej då.